Hej! Hej, Vill du visa mig runt? det kan jag göra. Var är vi nu? Just nu befinner vi oss i hälsolabbet. Och vad gör man här? Här kan studenter öva vård i en verkligare miljö. Man hittar till exempel sjuksköterskestudenter här inne som tränar på att sticka nålar i fejkarmar. Okej, jobbar ni med riktigt blod då? Nej, det gör vi inte. Blodet är fejk också. Hur firar du en gjord tenta? Jag firar inte mina tentor förrän jag fått betyget, men ett stort glas och boy kanske. Finns ditt livs stora kärlek här på högskolan? Det vet man aldrig. Kan du beskriva högskolan i Halmstad med 3 ord? Om jag skulle beskriva högskolan i Halmstad med 3 ord skulle det vara bäst i Sverige. Vi blev faktiskt framröstade till bästa studentstaden. Har du något extra jobb vid sidan av? Det har jag. Jag jobbar som behandlingspedagog och boendestödjare. Behöver man ha ett extra jobb? Det tycker jag. Slösar man lite mer pengar så är det bra att ha ett extra jobb vid sidan av också. Vilket är ditt favoritställe på campus? Mitt favoritställe är biblioteket. Det är många som sitter där och pluggar och man kommer enklare in i ett pluggflow. Vad är det mest oväntade med studentlivet? Det mest oväntade är nog att det är så mycket människor som är engagerade i studentlivet utanför plugget. Och kommer man hit som ny i stan så får man många vänner ganska snabbt. Hi, where are you from? Hi, I'm from Iran. Where are we and what can you do in here? We are in Electronics Center in Halmstad. It's an innovation arena for regional cooperation, and also it's a testing facility for intense EMC tests. What's the best thing about Halmstad? Sunny Tylösand and cozy winter nights. What's unique about Halmstad University? You can always find at least one person to listen to your idea and support them, even though it's crazy. Sorry, I need to change my shoes. Do you speak some Swedish? Ja, visst! What can you say? Jag heter Fujan, jag gillar choklad. How do you live? I live in a student accommodation with a large kitchen and a huge family. Was it hard to find somewhere to live? Not at all. I had my accommodation the day one that I reached here. Cinnamon bun or Swedish meatballs? Cinnamon bun after Swedish meatballs. Have you met friends for life? I was so lucky to meet few. Was it as cold here as you expected? Not at all. I have seen more coldness and snow in my hometown. What's the weirdest thing about Swedes? Lingonberry jam with köttbulle. Come on, jam breakfast. Zlatan or ABBA? ABBA. Describe Halmstad University in 3 words. Innovation, future and community. Hej, var är vi och vad kan man göra här? Just nu befinner vi oss i Digital laboratoriets centrum. Och här så kan man träffas med forskare, elever, lärare på högskolan och lära sig allt om ny teknik och digitalisering. Vilka studenter brukar hänga här? Här inne så brukar det vara studenter från lärarprogrammen, de olika samhällsprogrammen vi har, också humaniora-programmen. Hur bor du? Jag bor i en etta via Wilhelm som är ett privat bostadsföretag. Var det svårt att hitta boende? Ja, det är svårt om man inte är ute i god tid. Jag bodde till exempel i andra hand första halvåret. Och då var det via en Facebook-annons. Väljer du gask eller filmkväll? Filmkväll. Vad är favoritfilmen? Ja, det måste jag säga i När lammen tystnar. Hur mycket måste man plugga? Man pluggar ungefär 40 timmar i veckan. Men det är också lite olika på vilken kurs det är och så. Men oftast är det 40 timmar. Cyklar alla i Halmstad? Ja. Vad har du alltid med dig till en tenta? Jag har alltid med mig banan och Red Bull. Det är mina 2 grejer. Vad måste du alltid göra innan en tenta? Innan en tenta så pluggar jag aldrig samma dag då, utan jag sitter hemma och tar det lite lugnt. Man kommer utvilad och förberedd. Kan man träna på campus? Ja, man kan träna på idrottscentrum som är ett gym med lite olika lokaler. Vad tränar du helst? Jag tränar helst paddel, men nu ska vi gå och gymma.
Hej! Vad är det bästa med livet som student? Det sociala tycker jag. Man träffar så mycket nya vänner och det gillar jag. Var är vi nu? Nu är jag på Idrottscentrum som är en del av campus. Och de har även en stor gymnastiksal här inne som man kan träna i. Hur är stämningen på campus? Alltså lite lugnare än vanligt då, eftersom mycket är på distans på grund av corona. Men jag tycker det funkar bra. Det är en god stämning. Vad gör du när du inte pluggar? Jag tränar en del thaiboxning och olika sportaktiviteter med kompisar och så. Paddel och så vidare. Är någon av dina kurser digitala just nu? De är ju både och då, så de är på distans och sen är det föreläsningar och en del av bägge två. Så det är alltså föreläsare som filmas på Zoom samtidigt. Hur funkar det tycker du? Alltså jag tycker det funkar bra. Zoom är skönt, man kan vara var som helst och se det. Men föreläsningar är ju mest intressant och man lär sig mest av att vara på plats. Kör du matlåda eller köper du lunch? Matlåda. Och vad är go-to-matlådan? Ja, men nu är det väl någon linsröra för tillfället. Vad är Common Core? Common Core är att många olika program på skolan går ihop tillsammans, blandar sin kunskap och tillsammans löser någon samhällsutmaning. Hur ofta badar du i havet? Kanske 2 eller 3 gånger per år, då, men det kanske blir mer nu när man bor här. Vad är bästa pluggstället tycker du? Jag gillar ju stadsbiblioteket. Om man går ner en våning, de har 3 plan, så har de en tyst avdelning där som funkar väldigt bra. Och där känner jag väl att jag pluggar mest effektivt. Så. Och vad är bästa kaffet på campus? Det tycker jag är hemma. Ja. Men nu ska jag träna, så vi ses. Hej, var är vi nu? Hallå! Nu är vi i Fab Lab. Varför heter det Fab Lab? Det står för Fabrication Laboratory och det kommer från MIT. Här kan man 3D-printa saker, man kan laserskära saker, man kan sy lite allt möjligt. Vad är det häftigaste som 3D-printats här? Det finns många häftiga grejer, men jag skulle säga ett byst i alla möjliga olika färger. Känner du dig ibland som ett geni? Bara ett galet sådant. Varför valde du Högskolan i Halmstad? Det har en jätteintressant utbildning och det är en plats jag aldrig har varit tidigare. Salstenta eller hemtenta? Salstenta. Varför? Mycket bättre fokus. Var du med på nollningen? Japp. Hur var den? Bland det roligaste jag gjort. Var på campus sitter du om du vill spana på folk? Lite udda fråga, men Trade Center högst upp med kikare. Vad vill du jobba med efter examen? Det är långt kvar hoppas jag. Berätta något som du tror att de flesta inte vet om högskolan. De har en jättefin bastu vid Idrottscenter. Nu är mina frågor slut. Har du något mer som du vill tillägga? Nej. Okej, ska vi säga hej då? Ja. Hej då.